Okay, nästa, då har vi den kvadrat igen då, så har vi a minus b, det är den som vi ska använda. Så har vi a upphöjt till 2 minus 2ab och därmed b upphöjt till 2. Så i a nu då så har vi 10 upphöjt till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med a som är 10, multiplicerar med b som är 4x. Sen adderar vi med 4x i parentes upphöjt till 2. Så har vi 100, subtraherar med 80. X adderar med 16x upphöjt till 2. Okej, för b däremot är det konjugat. Så vi ska använda konjugatregeln. Så har vi a plus b där. A minus b. Är lika med a upphöjt till 2, subtraherar med b upphöjt till 2. Okej, då har vi för b, så har vi 3x, sätter vi in i parentes, upphöjt till 2, subtraherar med 0,5, upphöjt till 2. Förenklar vi så har vi 9x upphöjt till 2, subtraherar med 0,25.